Don't give him anything and take of them everything. Yes, go on, boys. Yes. Dalkurd på, inspelet är bra, andra bollen för Jasjerevic och det är 2-1 till Dalkurd! Oj då, här är massa yta. Det kan bli en 3-mot-1 situation. Är Sontumoy till höger, får han bollen till slut. Då är försvararen tillbaka men man lyckas inte stoppa. Där Dalkurd alltså har en liten, nästan mikroskopisk chans. Här kan det bli ett bra läge då, kommer med första mål till matchen här. Ja, det gör det. Kanten här håller han i bollen lite för länge. Sekel Montagna tar sig ändå förbi första. Andra då, Habib Montagna letar alternativ ut på högerkanten. Det är det numerärt överläge så förlängs den här. Här kan det bli någonting för Dalkurd. Och det blir det väl! Det blir det ja! Det här är 2-1 för Dalkurd. Harom Ahmed Subair är det som är sist på bollen. Första målet. Nej, det blir en passningsnett inåt bakåt och lyftningen. Här kommer in Söderström, men nej, icke den gången. Allt och lugnt här, Dalkurd, men så blir man av med den bara för att jag pratar om det. Och så vinner man tillbaka den bara för att jag nämner det. Sontamoy här då, på högerkanten då, tar sig förbi sin gubbe, tar in bort. Det är 4-4, Dalkurd. Svair. Klackar den bollen vidare, det är... Vackert gjort. Mitt i banan. Söderström. Spelar den bollen vidare mot Zubair. Som hittar till Kabashi. Och då kan vi ha ett mål. Men Bernardini får... I syrianska. När Robin Deprem jagar. Montagna slår den där på djupet. Kämpar och kämpar. Blir av med bollen, avväpnat tidigt och så kommer den i solklaraste varningen idag och så blir det riktigt. Läget. Ja, det blir det ett motlägg där. Simon skulle få inte undan det första. Nästa gång Zubair. Borta på plan, lika längst. Ja, frisparksläge för Fiske då. En form av variant, väldigt misslyckad sådär. Straffan då, det här kommer ett jätteläge. Gången lyckades det inte. En liten tåspets. Vi har Olausson och Johansson här. Olausson som kliver fram och skjuter. Skottet är bra! Och den tar väl i stolpen eller räddar han den vid Skosi. Kan utmana. Gör så också. Lyckas inte ta sig förbi men får med sig ett inkast. Har de räddningarna som han har gjort. Matchen stärker väl hans aktier på att ta upp kampen, kanske möjligtvis få avslagen, Iberg från Stärmen. Nu spelar de med på noterna då, till resten att flyga fram med en omställning 3-3.
djupet. 2-1 läge. Eriksson Tumori finns centralt också.